Ekonomijuridikprogrammet är bra. Lärarna i ekonomiprogrammet är jättebra. Vi har 3 mentorer som vi även har i samhällskunskap, historia, privatjuridik, företagsekonomi, engelska och idrott. Det är verkligen världens bästa. Maten i skolan är dock inte bra, då man spenderar mycket pengar på kaféet i skolan. Lokalmässigt har vi det bra. Skulle verkligen rekommendera skolan och linjen. Ja, alltså jag håller med. Den har gett 4 stjärnor av 5 här. Våra lärare är jättebra. Ja. De förklarar jättebra i lektionerna. Och vi trivs med våra mentorer. Och sen vi håller med maten. Alltså om man är lite petig så kan maten vara... Annars ibland så varierar de ganska mycket. Den kan vara bra och så kan den vara lite mindre bra på några dagar. Ja, de brukar göra med tema så det är ändå också bra. Maten är ju ätbar, det är ju inte så farligt. Jag tror man överdriver lite. Den är ju helt okej. Kafeterian finns ju fortfarande kvar. Ja, och den är ju jättebra. Hemköp är ganska nära. Exakt. Men jag tror att oavsett om man har bra mat eller inte så åker man åt till Donken och Hemköp ibland ändå. Så jag tror inte det är så jättestor skillnad där. Lokalmässigt då håller jag också där vi har det bra. Ja, vi har jättebra lokaler. Det är fräscht. Skulle ni rekommendera skolan då? Ja, jag skulle faktiskt det. Ja, jag skulle faktiskt kunna rekommendera skolan. Hashtag stolt KVG-are. Lagom stora lokaler. Ekonomilokalerna är lite mindre. Inga hyllor i skåpen. Allt blir kaos i skåpet. Minus för maten. Men kafeteria, Hemköp och Donken finns en station bort. Lagom många lektioner och korta dagar. Inte så mycket sovmorgonar. Jättenice ljushall. Högt i tak. Och fönster i taket. De har ej arbetat så mycket med ekonomihallarna då de är nya, men det funkar och hoppas att det ska fixas inom snar framtid. Generellt sett är det en bra skola som funkar bra. Tycker verkligen att jag gjorde rätt val. Välj KVG, peace out. Och den är 4 av 5. Och en fördel med våra lokaler, särskilt ekonomi och ekonomijuridik, är att våra lektioner är ganska nära. Så, Vi behöver inte springa över hela skolan. Exakt, typ. Som många andra linjer gör, så det är faktiskt bra. Och ljushallen som de sa är ju väldigt nice. Alltså den är ju jättefräsch och stor och ljus. Nej, men det här med sovmorgon också. Man ska inte vara redo på sovmorgon i gymnasiet tycker jag i alla fall. Så jag hade inte förväntat mig. Vi får ju ändå kortare dagar. Ja. Så det är ändå en fördel. Ibland slutar vi 12, ibland slutar vi 2. Så det är jättebra. Jag menar, i morse hade vi ju sovmorgon till 10. Så att jag menar, i alla fall någonting. 5 av 5 fick den. Kungsholmens bästa gymnasium. KVG är en väldigt bra skola. Jag började här som reserv och trodde inte den skulle vara något speciellt. Men jag hade väldigt fel. Lärarna är helt underbara och de flesta lokalerna är sprillans nya. Det finns många möjligheter som elever att vara med och bidra till en bättre miljö. Det finns också väldigt många föreningar att gå med i. Och man kan starta ett egen om man tycker att något saknas. Skolan har ett stort bibliotek med massa roliga böcker. Det finns en enorm fin aula där det hålls roliga föreläsningar då och då. Jag rekommenderar starkt KVG som din framtida gymnasieskola. Vår bibliotek är faktiskt jättefin och man trivs där. Det är 2 våningar i vårt bibliotek och det är stort. Det är en bra miljö också, det är väldigt tyst där. Men jag håller med att så här, den här skolan är inte så här, den är ju ganska nyrenoverad. Så det är ju väldigt så här fräscha lokaler och så. Och väldigt så här fint och stort. Ja. Och aulan är också väldigt fin och det hålls ju roliga föreläsningar där ibland. Så att, det är ju bra. Och det är med föreningar också. Ja, det finns väldigt många föreningar att gå med i om man liksom har något speciellt intresse. Ja. Jag kan säga att det är en bra förening. Jag är med i, vad heter det, musikföreningen. Sen finns det så här KVG Media och typ någon dansförening. Ja, det finns massor. Allt.